Kliver du på bara glider runt i lägenheten innan jag förstår att jag är vaken och behöver något i magen. Kliver in i köket, öppnar kylen, tar det jag behöver. Även om jag inte har något smör till brödet. Livet det kan vara segt ibland, inget jobb, inga pengar, ändå letar man. För ser man chans, tar man det direkt, inget nej. Låter inget av det vanliga förstöra när man fått. Ey, boom, du får en åtta. Jag kan bjuda på den. Damn! Man bara droppar den. Shit. Eld.